I höst är det val även här i Sverige och inför valet så åker några av våra profiler runt i landet för att träffa olika personer och ta upp några av valfrågorna ur ett mer personligt perspektiv. I Sverige så har vi en narkotikapolitik som går ut på att få ett narkotikafritt samhälle. Ändå så uppskattar Folkhälsomyndigheten att nästan 30 000 personer i Sverige har utvecklat ett problematiskt bruk av narkotika, och narkotikadödligheten i Sverige är näst högst i hela EU. Rolf Porseryd, han har träffat Mio Drag som efter en strulig uppväxt i Jordbro utanför Stockholm hamnade i ett svårt missbruk. Ett 20-tal gånger har han varit nära att dö av en överdos. Drogerna har dödat flera av hans vänner, men själv lyckades Mio Drag ta sig ur missbruket. Opiatmissbruket i västvärlden ökar dramatiskt med tiotusentals dödsoffer varje år, också många, många i Sverige. Men lagstiftningen i Sverige ligger långt efter till exempel den i USA, och myndigheterna vet inte riktigt hur man ska hantera frågan. Vi ska möta en som har levt i träsket i många, många år, levt på opiater men idag fri. Mio Drag berättar en mycket skakande och dramatisk historia. Ja, Mio Drag, det här är din gamla lekgård med huset där borta. Ja. Såg det ut så här då när vi, ja, när vi växte upp? När jag växte upp här så var det jag känner igen först. Det var som en fotbollsplan här, jo, liksom med asfalt som underlag. Den är ju borta, den var liksom inhägnad. Det var inte mycket bus på den tiden när ni var grabbar, smågrabbar? Nej, kanske inte första tiden när vi var, vad ska man säga, 7, 8, 9 år. Då var det väl mer, allt handlade ju om lek och bara vara ute med sina polare och spela fotboll. Men vad var det värsta som hände då? Liksom palla äpplen eller någonting sånt. Det skulle bli när ni gick i plugget på högstadiet, när det började bli intressant med andra. Ja, det var ju runt årskurs 8 där. Var det 50 eller 52? 52 var det. Det huset? Ja. Mm. Första våningen där till höger bodde jag, min mamma och pappa. Skulle du säga att det var tryggt? Var det stabilt hemma med mamma och pappa? Så tog hand om dig och allting funkade bra på den? Alltså, när man tittar till hur det såg ut runt omkring hos väldigt många, så tyckte väl mina föräldrar att vi växte upp väldigt tryggt. Men det var ju inte tryggt under många perioder i livet. Det var ju väldigt mycket alkohol inblandat i bilden från äldre människor. Och det är klart, det påverkade mig som unge. Det kunde jag inte se då, men jag kan ju se det idag, hur jag varit formad av min miljö. Och skolgången var ju att sömlösa nätter, gick till skolan, hade svårt att fokusera på lektionerna och... Om de ska hålla koll på oss av lärarna, ja, ungefär. Ja, och då var det ju väldigt, på min tid då, som jag brukar uttrycka det, då var ju inte lärarna kanske lika förstående som de är idag om en unge har koncentrationssvårigheter. Då var det ju mer peka finger och du är ett problem. Och man försökte inte titta på vad är det som händer runt omkring den här ungen. Jag kände ju, min tillitsbrist i vuxenvärlden försvann ju väldigt snabbt då från lärarna och rektorer, och speciellt när socialtjänsten varit inblandad. Och alla tittade, kände jag då, men jag gör ju inget fel. Och jag kunde ju inte förstå varför de tyckte så, men det är klart att jag varit formad av mitt hem. Från Jordbro till Stureplan där Mio Drag snabbt fastnade i droger. Det här är en del av mitt förra liv. Och det är inte som att jag liksom vill slänga någon svart skugga över Stureplan, men så var det för mig i alla fall. Jag kommer hit, ung kille, 18 år, livet leker.
efterfesten, om man säger så, i T-centralen och Sankt Görans sjukhus. Det var ju inte planerat. I det här missbruket så kunde det gå väldigt snabbt från en biokväll här uppe på Kungsgatan rakt ut för. Ja, det kunde ju se ut så att jag och män bestämde oss för att vi skulle ha en ren dag. Och så skulle vi bara gå på bio. Och så när bion var klar och så kom vi ner för Kungsgatan här och vi skulle gå runt och gå hem. Så tänkte vi så här, ja men vi går bara ta en bärs. Så kom vi hem 5 dagar efteråt. Och det var ju så det kunde, vi skulle bara ta en bärs. För mig var det så att missbrukaren i sig, jag slutade med opiater. Och så tänker jag så här, jo men jag kan hålla mig till kokain, det är ju lite finare. Och så ett steg, uteservering, blir lite på fyllan, tappa omdömet, upp med telefonen, ringer langan. Langan kommer och hämtar kokainet. Sen när jag har gått in på kokainet, men då vill jag ju komma ner. Vad gör jag då? Då går jag raka vägen ner till T-centralen och köper opiaterna där. Så många gånger slutar med sen sjukhusvistelse och återupplivnad. Och sen de här nya syntetiska opiaterna som fentanylen, ja, som folk missbrukar inte känner till. Det tar nästan död på dem för de tar så, ja, stora doser som de inte borde göra. Ja, alltså det jag har märkt med dagens ungdom är ju att det kan ju låta lite så här konstigt att säga, men när jag började då visste vi lite vad det var, vad vi gav oss in på. Vi kanske inte hade den kunskapen eller insikten om vad som ska hända, men vi hade ändå en viss insikt i att okej, den här drogen har använts av människor i flera år. Men alla de här nya grejerna som kommer, det blir ju som ett slags experiment. Och speciellt ungdomar som är väldigt nyfikna, och där fentanylet ser man skördar jättemånga offer. Grunden i svensk narkotikapolitik är visionen om ett narkotikafritt samhälle. Sedan 1988 är det straffbart att använda droger i Sverige. Kritiker menar att det är fel att se missbrukare som kriminella och att man istället räddar fler liv genom till exempel sprututbytesprogram och legalisering av vissa droger som cannabis. Folkhälsomyndigheten uppskattar att 29 500 personer i Sverige har utvecklat ett problematiskt bruk av narkotika. 8 000 av dem injicerar droger. Antalet personer som dör i överdoser har mer än fördubblats på 10 år. Narkotikadödligheten i Sverige är näst högst i hela EU. Men vi har ett lägre narkotikabruk än andra jämförbara länder. Bland Sveriges gymnasieelever har 17% använt droger. Sen man började röra sig där inne i stan lär man ju känna människor, och vissa kommer man närmare och vissa inte. Och jag kan ju säga så här, från tiden jag började hänga där mycket så är det ett 50-tal som har försvunnit. Jag vet ju under den där perioden när det kom fentanyl där också, då var det ju 10 stycken på en vecka som försvann. Du själv, efter år av missbruk, du har varit riktigt illa ut, och läkarna talar om att du ska vara glad, att ett under att du överlevt nästintill. Ja. Berätta. Nej, alltså, det har ju varit så. Det har ju inte varit liksom någon glamour av någon slags missbruk. Så det har ju varit ren misär, och det handlar ju om att de gångerna, sista gångerna jag hade kontakt med läkarna, så sa de ju så här att det är bara ett under att du lever, att du har klarat dig. Och jag har haft turen, kanske haft människor runt omkring mig i de situationerna när jag väl har tagit för mycket. Och överdoser många, många gånger? Ja, ett 20-tal sedan jag var 20 år. Mm. Väldigt många, och alla har varit liksom med ambulans på väg in där de har återupplivat mig på Sankt Görans sjukhus. Mm. Heroinisten eller opiatmissbrukaren i sig är ju att ibland har det varit, vad jag har fått höra av historia, att någon ska gå och köpa någonting på T-centralen och förväntas att den dosen de tar i heroin så kanske det är fentanyl utan att de vet det. Och det är ju x antal gånger starkare, och de kanske tar lika stor mängd
som de gör av heroinet. Och då blir utgången döden. Mm. Ja, du har många, både nära vänner, bekanta och mer avlägset bekanta som har dött i överdosen. Berätta om. Ja, det är ju, jag har ju tre nära vänner som ligger här. Ligger begravda här. Som jag umgicks med sedan väldigt tidig ålder. Vi spelade fotboll tillsammans, pojklag, och gick i skolan tillsammans. Det var ingen som hade tänkt att man skulle hamna här. Jag blir påmind varje gång jag är här. Det är liksom, det gör ont. Man känner ju, har känt mig jättemånga gånger under livet, väldigt stor skuld. För man har hållit på tillsammans. Och nu hade ju jag turen, om man säger så, att stå här och prata med dig och fortfarande lever där de inte gör det. Och det är ju baksidan av missbruket, att det skördar dödsoffer.